ni. Feedback apa ni? Mari kerja lah pagi. Boleh likut aja, likut aja ni. Laju. Kakak dah ipeh hitam no. Adik peh le. Hilang wang. Hah? Hilang wang Udah air. Bang. Ya udah gede. Woi. Cái là lưng mò các bé luôn đó. Boleh karet. Kenapa orange? Abu pun kenapa orange? Gina lumboy. Hah? Lumboy. Pakai pada lumboy? Beg ada. Hah? Hidang lega. Bek. Abu kena bek. Kenapa? Orang lumau. Bukan lumau. Bukan lumau. Kajuk ju kaju ini cok ha. Kajuk ơi. Cây dụ chứ cần.
tar över. Då kör vi 10 sekunder. Snart är det över. Så. Upp och med första varvet. Samtliga bilar. Skarpt. Sexan kan åka fram till den boxen, han ser det redan. Snyggt jobbat. Då har vi 10 sekunder till start och starten tar över. Ja, då kan vi ta det lite lugnt för vi har samtliga bilar utan att ta lite steg. Rakia, halo. Musik, sebelum jam. Jag vill om. Vi kan göra det fler. Jag då Rakia. Lägg den åt sidan och ta fram. Kak, Kika. Bantu kakak. Mau ekor tadi. Lägg lerremsorna Awak baju adik ada så inte ekor. fastnar i varandra. Sama yang Kak. Släpp ner så små lerrem i skålen. Så, Rör runt tills du får en grön vätska. Så här är det. Lerlim. Stryk på blandningen runt kanten på lerslickan. Sen sätter du fast lerremsorna. Så att du får kant. Nana, det är bara.